ta fram en produkt, det är ju inget som går i någon användning. Det är ju en lång process. Man ritar och man får göra om och man kan gå på nitar för att ja, men det blir inte rätt på en gång. Men man behöver göra det för att till slut så når man det här resultatet som man kanske hade ändå sett framför sig från allra första början. Det är en process och den får ta tid. Jag har nog alltid tyckt om just men arbetskläder och ha på mig det. Bekvämt ska det vara och smidigt och liksom det ska gå att skita ner sig. Men ändå så vill man vara snygg och jag har alltid varit intresserad av mode ända sedan jag var, men gick på gymnasiet och sydde jättemycket egna kläder som jag hade på mig. Ja. Så kom det bara till mig att ja, men jag ska göra ett arbetsplagg och det ska vara för tjejer, kvinnor i alla åldrar. I en form som passar de flesta kroppsformer. En one size modell som den går från ungefär storlek 36 till 44. Ja, men någonting tidlöst så att man skulle kunna gräva fram det om 100 år och tycka att åh, vad är det här för snyggt? Det kan jag ta på mig. Plaggen de tillverkas i Borås av ett företag som heter XW Production. Innovativt företag som jobbar mycket med remake också, vilket är ju också min grej. Vi tillverkar den i en råbomull och knapparna är också tillverkade av bomull, återvunnen bomull. Jag tycker att den här målarrocken ska vara någonting som man inte behöver vara så himla rädd om. Att låt det bli fläckar från färg eller kaffe eller lera och nöter hål på den så sätt en lapp på den. Och den kommer bara bli finare ju mer du använder den.